Hej, det är torsdag. Jag är i Brisbane. Klockan är 16:30. Och den här videon startar med en fashion shoot. Eller ja, startar med en fashion shoot efter jag har ätit min sandwichmacka. Vi har alltså varit ute och handlat shopping en hel dag i Brisbane, så jag tänkte att vad finns det för bättre sätt än att bara köra en liten fashion shoot för er. Så det här var det jag gick runt i. Svart. Och nu får ni se nästa grej. Måste bara ladda. Tjur! Plagg nummer ett. En vit t-shirt. Så här lång line sak. Uppfyllt armar. Plagg nummer två. En grå, dyster sak med en fläng. Plagg nummer tre. Plagg nummer tre. T-shirt. Svart. Schwim. Caps. Shades. Speed. Schwim. Troligtvis det bästa köpet kan jag säga. Den här. Det här är det. Så, fashion shoot officially over. Så, nu ska jag duscha, göra mig i ordning. Och sen så, alltså fan, jävlar. Kolla på han. Ja. Måste döpa han sen. Jag ska duscha, göra mig i ordning. Och sen ska vi iväg. Min syster ska skaffa en tatuering, så jag ska få med henne. Och sen när vi bokar bord på en seafood-restaurang för att det är sista kvällen med min familj. Jag är nu på väg till tatueraren. Är du exalterad? Ja. Är du nervös? Lite. Det här ska bli kul. Alltså jag tycker att de som inte är fyllda är jävligt snygga också. Ja, men ska jag ha det så här då? Jag tycker du ska ha det så där. I'm guessing you know how to take care of a tattoo. Yes, I have already bought the... You already got the creamer? Yeah. Excellent. Bra. Mycket bra. Nu ska vi iväg och träffa resten av familjen och äta middag. Jag tror jag avslutar vloggen för idag nu, för att jag ändå inte kommer filma någonting från middagen. Så ja, vi ses imorgon. Vi spinner nu. God morgon. Ut och går nu på Brisbane's gator. Vi har precis checkat ut från hotellet. Så vi ska gå och fixa lite frukost. Familjen har precis satt sig, så jag är på väg dit nu. Sen efter det så ska vi ska åka på en båt på floden här för att se stan typ. Och efter det kommer jag säga hej då till dem, då åker de hem till Sverige. That feel good! Thank you.
Då har man alltså lämnat av sina föräldrar på flygplatsen. Det känns... jag vet inte, det känns lite tråkigt liksom. Men ja, det är som det är. Det är 6 månader, sen får jag se dem igen. Så nu är jag, efter det körde jag hem från flygplatsen. Det tog typ, ja, men typ en timme. Så nu ska jag upp till lägenheten. Jag står i garaget nu, jag ska upp till lägenheten och säga hej till de andra, Simon och det gänget. Jag tror att de typ ligger halvdäckade och sover eller någonting, för de åkte ju hela vägen från Sydney hem hit på typ 11 timmar i ett streck över natten, senaste natten. Och nu är klockan 24 på dagen. Så jag vet inte om de typ... ja, jag antar att de är helt döda i alla fall. Men vi får se. Så vi får se hur de har det, va? Vår vän kom aldrig igår. Så vi är... har du berättat vem det är? Ja, nej, jag har inte berättat vem det är. Jag berättade bara att det är en vän. Det är spännande. Det är spännande. Så vi är på väg att hämta han nu. Klockan är typ 11 ish. Och vi är på väg mot flygplatsen. Brisbane. Let's pick him up. Yes. Yes. Där sitter han, precis där borta. Ja, ja, han har långbyxor på sig. Långbyxor och skjorta, vilket våp han är. Lökigt! Var? Så jävla lökigt. Var? Stilig. Stil? Käsk. Tjocken. Kom med. Kom. Nice. Pass. Nice. Nej, det är löket. Jag är lök. Definitionen av lök. Jag ser det. Jag ser det. Det är rimligt så det är. Och det var allt för den här gången. Kom ihåg att likea, prenumerera, kommentera. Jag har inte sagt det på länge, men det var rimligt att se det nu. Andreas är här. Sjukt nice. Det är han som ska bo med oss i alla fall. Den här snyggingen. Nej.